använda extra motor. Jag tror inte man kan få den där röra på sig. Fick jag maskinen? Mm. Jo, tacka. Ska bara inte förstöra den först. Nej. Det här är ju så jävla... Vet man är helt åka med en sån här grej. Rolla aldrig kan ha gjort någonting här utanför den. Men... vi ska se. Här är ingen far. Ja du, en knapp som man känner igen skulle sitta vid kanske. Mm. Någon typ av... här. Här. Nej, jag vet inte. Nu gjorde jag någonting dumt. Mm. Det kanske inte funkar längre. Alltså, fan, man gör jävla skit. Det är sånt här gammalt. Det är inte min grej, alltså. Det är helt lost. Men jag kan gå ner och skicka ner någonting. Ja, oh, det är sånt. Jag ska bara skicka dem. Skicka på någonting där nere, så gå. Bygg 1967. Mm.